Hej för allsammans och välkomna tillbaka till vloggdag 5. Jag sitter just nu i min säng och ska äta min frukost. Så jag hade ställt upp en bricka för att få det lite stadigare och att det ska se lite snyggare ut. Klockan är... vad är klockan? Klockan är 9:50 just nu och jag har precis laddat upp gårdagens vlogg, vilket känns skönt. Den kom ut tidigare än dagen innan det. Så nu tänkte jag njuta av min frukost som är en rostmacka med ost, tomat och lite basilika och ett stort glas kallt vatten. För att jag dricker jättedåligt med vatten, så jag måste börja dricka det till frukost. Jag tänkte njuta av det här och typ titta på datorn eller sätta igång tvn eller någonting och bara njuta av min långa sov morgon, för snart så är påsklovet slut. Som är så himla roliga. På riktigt. Favoritkanalen på hela YouTube. Är det bara jag som använder solglasögon som hårband när man sminkar sig? Jag gör det typ varje morgon. Jag tycker det är asskönt. Just nu ska jag sminka mig lite grann. För om cirka 2 timmar så kommer Martina och Malla hit och då så ska vi ha en liten mysstund med varandra och bara... Ja! Hej! Och så ska vi bara prata och chilla och prata om vad som har hänt lite. Dagen började väldigt dåligt för mig. Jag mår inte alls speciellt bra idag. Och jag tänker verkligen inte gå in på detaljer om vad det är som har fått mig att må så dåligt. Men jag kan säga att det har med Fredrik att göra. Det är därför jag kanske är lite nedstämd i videon. Men nu sitter jag i alla fall och sminkar mig. För jag ska åka och köpa lunch. För att jag har inte ätit något idag sen frukost. Och klockan är... Gud, vad är klockan? Klockan är 21. Jag har typ pratat med min kompis Malla i en timme ungefär om typ allt. Det är jätteskönt att bara få prata med någon. Ibland min lilla terapeut. Malla är typ min lilla terapeut. I'm so happy to have her. Mamma och pappa är i Mall of Scandinavia för övrigt. Och Hugo är i köket med Samuel och typ lagar frukost, I guess. Men jag tänkte sminka klart mig lite. Alltså jag behöver fan nya ögonbrynsprodukter. Den här håller ju på att torka livet ur sig. Ni ser ju hur lång tid det tar för mig att bygga upp riktiga ögonbryn. Men jag tänker vi ses när jag åker och handlar. Jag kan väl se vad jag har på mig idag. Jag har på mig en tröja från Zara. Den här med korsett som jag köpte i Marbella. Och sen byxa, Zara. Ja, yeah, de har såhär råa kanter ner till, jättesnygga. Och sen tänkte jag ta min jacka från Mango. Yes. Och sen har jag en liten scarf runt huvudet. Och den kommer från Lindex. Det känns lite så här. Jag tycker att den är ganska lång i liksom... Den här är för lång. Jag får lösa det här. Så då. Nu ska jag ta min väska. Yeah. Tyckte det var lite fint. Jag satte ett hårspänne där uppe så att den skulle liksom hålla sig lite kort. Så nu tar jag på mig mina Isabel Marant-skor. Och så har jag min Balenciaga-väska som jag typ alltid använt hela det här lovet. Jag har aldrig haft en bandana liksom bland folk. Så det skulle bli kul att se hur de reagerar. Men jag tyckte det var lite gulligt liksom. Lite fashion. Nu är jag redo att åka till ICA. Jag har ingen aning om vad jag ska köpa. Jag vet att jag ska köpa lunch. Just det, jag kan svara på en fråga. Jag får den här frågan ganska ofta. Och det är... om jag kan göra en house tour. Men om ni tittar lite längre bak i mina videos. Som till exempel i förra vloggveckan. Så visar jag faktiskt... eller så står det i titeln house tour. Så om ni vill se hur mitt hus ser ut. Så är det bara att gå in och checka den videon. Nu är bilen och jag har ingen aning om vad jag ska köpa på ICA, så jag kommer inte vara där 20 minuter bara. Nu utanför ICA-stopp och eftersom att jag är själv så vill jag inte filma där inne. Men vi kan ses i bilen igen.
Nu har jag varit inne på ICA och handlat massa godheter. Läckerheter, säger man så. Och så visar jag vad jag köpte hemma. Now I'm home. Och den här är så himla tung. Okej, hej och välkomna till Jennifer Mathal. Först jag köpte var en Loka Mango Päron. Mumsigt, det är gott. Sen så köpte jag påskmust. Jag har inte druckit det här sen förra påsk, så det ska bli asnice. Köpte bagels för att bagels är så jävla gott att rosta. Och sen har lite Philadelphia-ost på. Så jag köpte bagels med sesam. Och så köpte jag Philadelphia-ost för att vi har Philadelphia-ost hemma. Men det var ett tag sedan vi köpte den, så jag vågar inte kolla om den är möglig eller inte. Så jag köpte en ny. Jordgubbar, för att det är så jävla gott med jordgubbar. Och de här såg faktiskt jättegoda ut. Så jag köpte dem. Mikropopcorn, för att det är väldigt gott. Jag tänkte att det här kunde vara jättemysigt att äta med tjejerna. Okej, nu till lunch så köpte jag lite kaskadsallad. Det står så att det heter så, kaskadsallad. Så det är sånt. Avokado. För att avokado är typ det bästa jag vet. Jag köpte halloumi för att vi har halloumi hemma, men jag vet inte när den går ut. Så jag köpte en till ifall att vi inte skulle ha. Och sen så köpte jag Fredinge kladdkaka, för att det är typ det godaste man kan äta ever. Nej, men så jag köpte det här så att jag och tjejerna kan njuta av Frödinge, jordgubbar och popcorn. Så ja, det var det jag köpte inne på ICA. Så nu ska jag stå och laga mat. Oj, oj, oj. Nu ska jag stå och laga mat till mig och Hugo. Först ska jag bara svara på en vän. Okej, men nu ska jag byta om. Nej, jag skojar. Hugo ska ta bilder på mig nu. Och sen så ska jag börja laga mat. Hallå! Now we're outside and we're gonna take some lovely pictures. Jag menar, vloggen bestämmer vem av oss är snyggast. Alltså det är ganska... Eller? Jag är ju mer fashionable. Ja. Men är du dum eller? Men jag har ju en sjuk dag, jag har inte ens klätt på mig liksom. Glöm inte att prenumerera på Terrios, kanalen finns i beskrivningen, min Instagram och min Snapchat också, och min Facebook och Twitter som jag inte ens har. Gud, hur skalar man ens en lök? Precis som du gör just nu. Så. Men ska du ha den där äckliga avokaden i? Men den är ju fräsch. Okej. Nu ligger det en massa... Den är fräsch, bror. Nej, den är fräsch. Min kanal är också fräsch, kolla in den, T-E-R-Y-O-S. Nu... Men man kan aldrig få en enough av mina videos, kolla in min kanalbeskrivningen, T-E-R-Y-O-S, Y som i... Ja! Kolla hans kanal. Så nu får ni se hur jag gör en typisk sallad. Så nu ska jag ställa mig och steka lite halloumi. Okej, hur många tycker att Hugo ska starta en matlagningsshow? Upp med handen. Jag tror att jag kan ha bränt om lite. Ändå. Den kanske är god ändå. Gott, gott. Ska det bli gott? Mm. Vad ska du göra idag? Ja, du. Min brorsa kommer alldeles strax på oss. Så, men du kan ju komma hit typ när du vill. Ja, så. Okej, okay. Bye. Jag har precis kollat Hugos musikvideo som kommer ut på fredag klockan 18. Det här vill ni inte missa, för att det där kan vara typ det roligaste jag sett i hela mitt liv. Hello. How are you? I'm good, how are you? I'm very good, thank you. Hello igen! Nu är klockan 4, så det var ett tag sedan som jag vloggade. Jag är med Martina och vi har suttit i min säng och levit livet. Snart är Malla här. Hon blev lite försenad för att hon fick inte lämna sin hund förrän hennes mamma var hemma. Och mamman blev lite sen. Jag tänkte att jag ska passa på och visa er min springjacka som jag köpte igår med mamma i Tabby. Gör en liten spin. Wow. Men den är ju lite cool faktiskt. Ja. Den är ju väldigt så här kort i modellen. Här står det Stella Sport. Och sen så är det liksom rosor, stjärnor och en väldigt stor luva. Så jag tyckte om den där asmycket för att den var liksom väldigt annorlunda. Eller hur, Martina? Ja. Ja. Ja.
Fint va? Mm-hmm. Smakar verkligen bär. Ja, det är väl bär. Eller vad menar du? Men det smakar verkligen bär. Ta ett och så förstår du vad jag menar. Nu på eller min balkong. Är det här en balkong? Jag ska följa med Martina ikväll på bio och vi ska se Bjudande Beast. Men jag har redan sett den, men jag är jättetaggad på serien igen. Och sen senare så ska vi tre dra till vår kompis Lide. Ludvig. Och ska vi chilla där ikväll. Men det kommer jag inte filma, för det kommer jag inte orka alls. Vi ska strax dra till Täby centrum och kolla på bio. Gissa vad, jag ska till Täby idag igen. Ja. Men nu är det bara för att se på bio, så don't judge me. Men ja, jag tycker att vi ses lite senare. Jag vill inte vlogga så mycket nu, för jag vill vara med dessa två. Så vi ses sen. Jag har inte filmat på ett tag. Klockan är 7:30, vi är på väg till bion, för den börjar om en kvart, så vi är lite sent ute. Nu har vi fått igång bilen och det ni har missat är att Fredrik och Ludde kom över en snabbis och hängde, kan man säga. Och jag och Fredrik har löst vårt bråk som jag pratade om tidigare. Och jag hade fått ett blombud, för Fredrik hade beställt blommor till mig klockan 10 i morse. Så jag fick hem vita liljor. Jag kan berätta mer sen efter bion, men nu måste vi verkligen skynda dit, för att vi är verkligen så sena. Livet i en påse. Och bara nacka. Yay, nu har jag tittat på filmen. Yay. Så nu så ska vi åka och hämta Malla. Och sen så ska vi åka till Lude och chilla där ikväll. Så jag tänkte avsluta vloggen. Redan? Oh, ja, men klockan är bara 22:00. Men jag hoppas att ni tyckte om dagens vlogg, så ses vi imorgon igen. Puss, kram.